Niklas och Jenny har ju genom åren också gjort tv ihop, tv-serien där de mötte andra kändispar blev mycket uppskattad av tittarna. Jenny Strömstedt fick med sig flera lärdomar och insikter i sin egen relation till Niklas när de spelade in programmet. Well, det är ju ingen tävling. Det viktigaste jag lärde mig av tillsammans med Strömstedt är att inget par är unikt. Vi är sjukt lika i vad vi ryker ihop om, längtar efter och kämpar med. Med det sagt, så blir ju allt lite enklare om man är tokkär i den man valt att leva med och om man tycker att den personen är roligast i världen och partnern tycker likadant om en själv, säger Jenny Strömstedt till Ica-Kuriren. Hon har svårt att ringa in exakt vad det är som är Niklas allra bästa egenskap. Istället väljer Jenny att ta fram hela paletten och den breda penseln. Oh, allt! Han är en snäll person. Varm, han vill väl och är omtänksam, men också uppmuntrande och bekräftande. Han är förstås lite dålig på att torka ur handfatet när han borstat tänderna, det är nog det enda negativa jag kan komma på. Vi har väldigt kul ihop, vi skrattar åt konstiga saker som ingen annan tycker är roligt. Samtidigt inser Jenny att hon är en lyckans ost och hon vill inte prata för mycket om hur lyckliga de är tillsammans med tanke på att det är sånt som kan provocera andra. Okej okay att man är nöjd, men man behöver ju basunera ut det. För det handlar ju också om tur, jag hade lyckan att träffa rätt person. Och för det är jag så tacksam, säger hon. Niklas Strömstedt har själv gett följande råd till vad som gjort att han och Jenny har hållit ihop efter så många år. Prata med varann. Man måste hålla det pågående samtalet igång. Tyst när man går man lätt åt var håll. Man måste veta var den andra är i huvudet brukar jag säga, har han berättat för Nöjesguiden.